En bilhandlere solgte to begagnede biler for 36 000 kroner. På den ene bilen gjorde han en vinst på 50%, medan han på den andre gjorde en forlust på 10%. Hvor mange prosent vinst gjorde handleren på hele affæren? Avrunda til hele prosent. Ok, så bil 1 vi skal stitte nå. Bil 1. Hvor mye koster det? Från början. Det var 36 000. Såldes den. Och då har vi 1,5x då. Så om vi dividerar båda led med 1,5. Så har vi x. Gammal pris på den är ju 36 000. Dividerar med 1,5. Då är det 24 000 egentligen från början. Men den bil 2, en annan affär, det är 10%, så 0,9x, det är förlust, är lika med, det är samma sak, 36 000. Dividerar vi båda led. Då har vi x är lika med, eller kan vi göra det som y om man vill göra det också. 36 000 dividerar med 0,9. Så det var 40 000. Köpte han det och sen såldes på 36 000. Det är därför att det är förlust. Då så. Så gammalt värde. Förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med det gammalt värde. Så nytt värde är ju 36 000. Multiplicera med 2, det är 72 000. Dividera med det gammalt värde vi har 24 000. Addera med 40 000. Så. Så om vi dividerar den så har vi 72 000. Dividera med, vad blir det? 64 000. Då förändringsfaktor blir 1,125. Så hur många procent vinst? Det är ju 12,5% som vi skulle omvandla till. Det här är ju, ja, från 100% blev 112,5%, så 12,5% vinst. Men vår svar ska vara, vad blir det? 13% vinst. Så.